Välkommen till ett nytt avsnitt. Idag kör vi avsnitt 3 i skördarserien. Vi tänkte applicera egentligen det vi sa i avsnitt 2, där jag visade knappar och spakar. Så visar vi lite mer in action idag, hur man använder dem och i vilken ordning och så. Vi hoppar in i maskin så visar jag. Denna video blir ju då lite, som jag sa i introt, som video 2 fast lite mer i verkligheten. Och nu kommer jag inte visa någonting hur jag tänker kring huggning, slutavverkning, gallring, utan nu kör vi lite mer bara tekniskt, hur jag tänker när jag ansätter träd, hur jag tänker, vilken ordning jag tar dem och sådär. Och sen kommer vi ha i avsnitt 4-5 lite mer inriktat på gallring och slutavverkning, där jag visar lite mer varför jag tar vissa träd och så liknande. Så här kör vi bara rent liksom tekniskt, skördarmässigt, hur jag tänker när jag apterar och sådär. Så att vi kör som avsnitt 2 fast vi gör det lite mer i verkligheten. Som ni vet sen förra videon så är det här lite olika, men jag har ju då inställt så att om jag kapar bara så här så blir det automatiskt en tall. Så att innan varje annat trädslag så väljer jag då manuellt vilket trädslag det är. Så innan jag ansätter så klickar jag på min mittenknapp här på högerspaken och det är gran. Och sen brukar jag då börja med liksom, om man kommer i då en rörelse som är så här, så brukar jag börja med att stänga knivarna lite sakta. Smådutta på den knappen liksom för att hamna rätt mitt i. Då kan man komma lite snett så här och så kan du dutta med knivarna så drar de sig rakt liksom. Så välja träslag, smådutta med knivarna och samtidigt i en och samma rörelse som jag gör det så börjar jag stänga matavalsarna. Nu ska man väl inte göra riktigt så där att man stannar upp, för då matar jag sönder stammen. Men nu är det här bara en massa bit så samtidigt liksom de 3 rörelserna. Och då har man kommit så långt ner som möjligt i snödjupet. Det här blir ju enklare att se på sommaren. Nu är det ju snö då och vinter, så att man måste ju försöka liksom ta sig så långt ner som möjligt. Sen är det bara kapa. Och då hade det varit en timmer, så i samma veva försöker jag kolla om det är röta eller något innan jag börjar dra över. Och då medans jag drar över så börjar jag köra på den här automatikknappen som jag pratade om. Ja, nu vart det faktiskt en timme så. Och så håller jag bara in den nu. Nu håller jag bara in den i en och samma rörelse, så gör han allt det där själv. Och så kan man försöka lägga riset då framför sig. Så välja gran, fara mot trädet, börja dutta med knivarna och så mata ner, kapa. Och i samma veva som jag börjar dra trädet så håller jag in automatikknappen så sköter den allt själv. Och nu när jag lägger upp högarna så försöker jag tänka på att städa av, i det här fallet enbart massapinnarna då, för att kunna få platsen ren liksom. Så att nu försöker jag ta bort alla barrmassa jag ser direkt här nu. Medan jag redan står uppställd. Man lär sig också se på sågspånet ganska väl om det är röta eller inte. Och sen märker man ju på beståndet hur det ser ut. Så det här är ju väldigt bra träd för att köra automatiken liksom. Jag bara håller in den knappen nu och så förflyttar jag mig dit jag ska ha nästa massa och så håller jag in knappen. Och nu vet ju inte datorn att den här pinnen har gått av. Så att om jag håller in den nu fortsätter ju den mata och skjuta iväg den.
Så då drar man hit den och så öppnar man bara och börjar om. Och nu har vi då en talltimmer här framför oss. Och vi har ju en talltimmer hög här. Så nu skulle jag vilja städa bort den här då, så att jag kan fortsätta med gran framåt. Så då får man ju fälla den här snett bakåt så att den hamnar rakt i högen. Och då är det ju samma veva där då, förutom att jag inte måste välja träd. Och jag kör ju fällkap och kap av toppen kör jag ofta på manuellkapen här längst upp på vänsterspaken. Resterande brukar jag köra att jag bara håller in automatiken. Och sen är det ju som jag har sagt i någon annan video, så om det hade stått 2 träd tight mot varann så kan man bara göra som här, att du bara tar knivarna. Vi ska se om vi hittar något sånt exempel. Och sen försöker jag inte, för att spara tid och bränsle och hugga så mycket som möjligt, så ska du inte vara och köra på full arm så här och dra över virket. Utan du ska väl ta ungefär 2 meter kanske här åt högersidan då. Och ni ser som nu så råkar jag ju då missa och klicka i att det var en tall. Så då kan jag klicka på 2:an här så ändrar den till en gran. Det här var ett bra avsnitt att göra en video i. Det är väldigt lätt hugget. Det är ju röjt och gallrat och skött. Så här är det ju inte alls mycket liksom specialknappar man får använda, utan man kan köra mycket med automatiken då. Sen är det ju då, som jag pratade om i någon tidigare video, ofta i gallring. Vi kan leka med tanken att det här lillträdet hade stått väldigt nära den här granen. Då kan du bara köra med knivarna för att du ska ta så liten plats som möjligt. Så då tar det alltså väldigt lite plats. Annars stänger ju matavalsarna och då kan du inte vara nära något annat träd utan att skada. Så det är också en väldigt vanlig grej att man bara gör så. Och som ni ser i apteringen så försöker jag hålla vippen ganska still. Utan nu märker jag att det här blir en grantimmer. Då backar jag hela tiden för att lägga in den i massahögen då. Så jag håller vippen ganska still och så sköter jag placeringen med hjälp av fram och back på maskin då. Det där är väldigt olika hur man gör, men jag försöker göra så. Jag tycker det funkar enkelt, smidigt. Då kan jag köra så många funktioner som möjligt samtidigt. Kan man ju ta en bit och försöka trycka ner sånt här sly då. Så slipper man handskas med det sen. Ska man vara där och kapa så är det väldigt lätt hänt att kedja och sånt hoppar. Nu är även de här granarna så pass fina, men hade det varit massa ris här så kan man ibland behöva liksom rengöra från ris. Dels för att få en start och börja mata i, och för att mäthjulet inte ska fastna i någon gren. För kommer det en massa grenar in där vid mäthjulet så kan det bli att den ligger still på grenarna och så mäter den inte rätt längd. Så slutavverkning så här är egentligen väldigt enkel. En fin slutavverkning är ju lagom grov. Det är ju perfekt om man är ny och vill börja träna. Sen har vi då också flerträdsarmarna som jag pratade om. Nu finns det inte så mycket flerträda, men de åker in och ut så här. Det här är egentligen för klent för att ta, men vi tar det nu som ett exempel. Och då när jag öppnar nästa gång så kan jag sticka in och ta ett till träd. Då slipper jag ut och hämta 2 gånger. Sen ska det här vara ett avlägg. Ni ser att kojan är där borta och vägen går här.
Så då kan man ju försöka rensa extra noga från sly och grejer. Annars följer det gärna med lastbilarna och hamnar där det inte ska vara. Och så kommer ju skoten köra här mycket, så att då kan man försöka dra med sig lite ris här ut i vägen. Det man ska passa sig för då är ju att knivarna kan ju råka hamna i någon sten eller något. Det är ingenting man vill. Och då brukar jag bara när jag drar ris försöka sätta så här aggregatet nertiltat ovanför snön. Och i samma stund som jag börjar dra emot så klickar jag på den här upptiltningsknappen då. Så nu klickar jag på den och så drar jag. Då tiltar den upp samtidigt och kör med sig allt ris då. Ja, men där såg ni ett sånt exempel. Nu står att den är 126 på längden och så märker jag att den är lite konstig. Du ser, nu står att den är minus 14. Nu har det fastnat en sån där kvist eller någonting i mäthjulet så att den har bara glidit med. Och då känner man ofta när man kör automatmatningen då att det börjar som hacka lite grann. Och då är det ju dags att ta om så här då, så att man får rätt mätning. Då kan man antingen ställa sig jäms med och bara klicka i gran, eller så gör man ett litet kap för att vara på säkra sidan. Så nu gick allt i en bättre rörelse. Så det där är någonting man ska vara väldigt uppmärksam på. Och sen är det ju så också att det här med stubbarna är ju då viktigt. Och när det ser ut så här att vägen är här borta så är det en plogkant, och då är det ju väldigt svårt, nästan omöjligt att få ner stubbhöjden. Så på träden närmaste vägen så här så kommer det bli höga stubbar. Då kan man ju försöka skotta lite och sådär, men man får ju vara extra noggrann då och försöka mata ner. Och är det ett mindre träd så kan det vara bättre att försöka ta det från det här hållet, kapa och sen vrida runt. För då hamnar såglådan längre ner i snödrivan. Och här ser ni då ett skadat träd som jag redan nu ser inte är timmer. Så då kan jag redan nu klicka på den här massaknappen då. Och då gör den en kort pinne och så provar man. Men då ser vi att även nästa stock är ju röta i, så att då klickar vi på massaknappen igen. Och då gör han en längre bit. Så ofta om man är med väldigt tidigt och ser manuella avvikelser, eller man ser avvikelser och kan manuellt ändra dem innan, så kan man fortfarande köra mycket på automatiken. Men jag skulle egentligen säga det i slutavverkning, om man vill försöka hugga så mycket som möjligt. Gäller det väl även i gallring, men framförallt i slutavverkning. Det man kan påverka då är ju apteringstid och ansättningstid. Det mesta går inte att göra så mycket annat, utan liksom försöka vara väldigt snabb när man kommer mot ett träd så här, ansätta och kapa. Försöka göra allt i en rörelse. Där kan du spara mycket tid. Och det är väl nästan svårare på sommaren att göra det snabbt och snyggt, för då måste du hålla på. Då kan du inte är för långt ner, för då kan du kapa i marken. Så att på vintern är det ju relativt enkelt. Man kan inte göra så mycket mer än att trycka ner allt man kan. Utan ska man då istället hålla på och börja här, mata ner, inte hitta rätt, aggregatet står lite snett, och så ska man hålla, och så har du fel vinkel så att du får ta om, då kan du förlora ganska mycket tid. Så lära sig att ansätta snabbt, det är mitt absolut största tips för att kunna hugga mycket. Och i det så ingår det också då att du måste liksom ha tänkt redan innan vart du ska fälla trädet, så att du fäller det i rätt lucka och glugg och i rätt vinkel. För nu vill jag ju till exempel, nu har jag högen lite bakom för mig, så då vill jag ju fälla den här lite snett bakåt då, för att den ska bli rak när jag drar tillbaka den. Skulle jag då fälla den så här,
som jag gör nu, så ser ni att den blir ju sned mot för övriga högen. Och det är ju väldigt irriterande både för skotaren och för mig. Så att hela tiden försöka tänka steget före vad man gör för att allt ska gå så smidigt som möjligt. Och så behöver man ju inte tokköra mellan träden utan hellre liksom köra liksom lagom fort och så ansätta snabbt och rätt. Det är liksom det största, det är det man kan påverka mest. Och sen i apteringen då försöka göra så allt går så smidigt som möjligt. Hela tiden vara med på vad man tror blir nästa produkt, så man kan vara med och flytta kranen om den byter hög. För sitter man då och sover så att man liksom så att man inte är med, då kan du antingen råka kapa i fel hög så att du får lyfta till det. Eller så när du har matat ut så märker du att oj, nu vart det fel hög. Då får du ju stanna upp och dra tillbaka. Och det förlorar man ju mycket tid på. Så man får ju försöka vara med där i ansättningen så att man i princip bara kan hålla in automatknappen. Då har man gjort det man kan. För matningshastigheten är ju redan på max, så den kan du inte påverka. Utan det enda du kan påverka är tiden däremellan. Ja, jag tror att vi fick med det mesta här, och sen kommer vi köra lite mer specifika tips då för just gallring och just slutavverkning i de videorna. Ja, tack för att ni har tittat, och jag fortsätter väl att köra några träd här så får ni se hur det ser ut i verklig hastighet. Tack för att ni har tittat, och i avsnitt 4 och 5 så kör vi som jag sa lite mer specifikt på tips och tricks, gallring, slutavverkning. Och sen är ju grundtanken då, man får mycket frågor och sådär hur jag tänker när jag kör och varför jag tar vissa träd. Så jag tänkte väl att jag kan egentligen bara förklara nu, typ 10 träd här framåt, varför jag tar just dem då. Den här tar jag enbart bort för att jag ska ha vägen här.